Nihets Flash from Pittsburgh, Pennsylvania idag. Nummer 87. Sidney Crosby. Planerar att förbli en Pittsburgh Penguin i minst 3 år till. Sid skrev på ett 2-årig förlängning av kontraktet som har ett genomsnittligt årligt värde på $8.7 miljoner USA. Affären som är betydligt lägre än marknadsvärdet för en NHL superstjärna sträcker sig till och med säsongen 2026-27. Det finns inga ord för att korrekt beskriva vad Sidney Crosby betyder för hockeyspelet, staden Pittsburgh och Penguins organisationen, sa Dubas, Kyle Dubas. Sidney är den största spelaren i sin generation och en av de största spelarna i spelets historia. Hans agerande idag visar varför han är en av hockeyns största vinnare och ledare. Pittsburgh Penguins fans, om du gillar den här videon, vänligen prenumerera på min kanal. Gratis Sidney Crosby. Välkommen tillbaka till Pittsburgh.